Danne, kolla höger, Danne. Det var det är de, Danne. Jag känner igen bilen, Danne. Vad i helvete? Vad är det? Vad gör de? De går där. Vad i helvete, Danne? De är där i kameran. Vad sa du? Kameran. Jag vet inte, jag har ingen kamera på mig. Där. Du såg. Parkera bilen. Danne, vänta, vi ska inte... Nu gör... Okej, ta det lugnt nu, Danne. Kanske parkera. Vad gör vi nu? Vi behöver upp på någon sånt här. Ja. Där borta finns det... Det är bilen. Danne. Kom till min sida. Ser du någonting eller? Nej, ja, man ser det tydligt härifrån. Ja, vad gör de då? Jag ser ingenting härifrån. Om vi byter av. Ja, vad så helvete. Ta en titt framåt. Okej. Jag vet inte om ni ser chatten. Oh, vi tar oss på andra sidan vägen. Hoppa in i bilen igen. Okej. Danne, gör inget som ska göra uppmärksamhet nu, Danne. Är det perfekt? Okej. Okay. Helvete, Danne. Fuck, jag har ingen mask. Körd. Skämtar du? Vad fan garvar du åt? Jag såg inte, ni kommer se snart. Visa upp. Ja, de syns där. Okej. Okay. Ta en snabb titt. Jag såg dem. Jag vet. Fuck, Danne, det här är läskigt. Det här är helt sjukt. Jag är upp här. Skämtar du? Danne, vill jag ta det lugnt här? Vad är det för jävla orm? Nej, jag vet inte, men jag är i panik för fan. Men bara smyg så här. Okej. Ser du någonting? Jag håller på att lasta, ser det som. Ja, var försiktig för helvete. Väldigt riskabelt om vi ska... Vi drar, Danne. Vänta. Vi ser om vi kan... Jag vill få en... Danne, jag är nästan hundra på att det där måste vara dem, Danne. Jag känner igen bilen. Vi måste anteckna vad de lastar. Alltså, det här är för fan polisjobb. Vad fan ska den som är fucking offer inget. Ska göra det här? Nej, jag vet, men vad fan, helt ärligt, Danne. Safer. Ja. Vänta. Ja, so what? Daniel Wallenstam, polis. Varför fick du mig den? Nej, vänta, gav jag dig den. Kan jag få tillbaka den? Nej, du gav... Okej, vänta. Varför gav du mig den? Det var inte meningen. Nej, fuck Danne. Det här är ert jobb. Vad fan ska jag som utsatt behöva göra det här för? Kolla här. Det är inne på Wallenstam. Ja, okej. Ja. Ja, men jag är polis. Ja, jag fattar det. Kom nu. Shh. Jag är klar. Jäklar, där ser man så tydligt. Kom! Kom!
men chilla. Men fuck, jag kan inte. Ring, ring, ring. Res dig upp. Jag tror... Solomos, jag tror det är lugnt. Jag tror det är lugnt också. Ja, vi gittar härifrån för helvete. Ja, Danne, vi lär gitta. Nej, men vad fan, okej då. Ja, men vad fan. Jag vill se var de åker någonstans. Ja, men vart? Ja, men de verkar lassa klart. Okej. Nu ska vi upp och klättra här. Kanske få en överblick. Nej, nej, Danne. Eller, men vad fan. Då får du parkera bilen någon annanstans. Visst. Ja, Danne. Shh. Okej. Du skrämmer upp mig. Okej. Förlåt. Det är lugnt. Lär mig se någonting härifrån. Jag ser dem, jag tyckte jag såg en. Nej, de åker med. De lastar grejer. Vi ska vara. Ja, jag sitter kvar. Jag hoppar bak till dig. Ja, okej. Jag sitter tyst där och kollar. Ja. De lastar grejer. Ser du? Du behöver inte se allt de gör. Vad lastar de för något? Knark kanske. Tack, det vill komma. Här. Ja, jag kom. Jag har kikare. Skämtar du, jag har två. Ja, den, men jag tror jag tappar den ena. Fan. Det är det som. Okej. Okay. Det är dålig kikare. Får jag låna? Det är alldeles sex. Jag kan testa. Okej. Okay. Varför viskar jag ens här? Hallå. Du står rätt så öppet. Ser du något? Ja, de står med vapen. Vad för vapen? Ja, AK. AK 47 år. Vad har de för kaliber? Ingen aning, hur fan. Jag har inte koll på kalibrar och skit. Då är inte du aspirantutbildningen. Ja, men håll käften. Tyst! Idiot! Låt mig ta en kik till, eller? Ja, jag kör. Vad i helvete? Det är någon som inte har mask på sig, Danne. Vi ser ut då. De skjuter. In i bilen! Helvete! Ville dra, men vad fan i helvete? In i bilen, Kristoffer! Ja, kör för helvete! Kör! De har mördat någon! De kan mörda han med mask. Utan mask! Där kör de. Jag vet inte om de sköt mot oss. Nej, de sköt inte mot oss. Men jag parkerar här. Okej, parkera. Ser det ut som att jag inte... Där är de. Okej, de kör förbi bara. Yes. Många bilar är det? Inte efter dem, Danne. Vi ska efter dem. Skämtar du med mig, Danne? Skämtar du med mig på riktigt? Jag har varit där tre nätter, inget har hänt. Vad fan, det är ju... Det kanske blir din sista natt nu, Danne. Där är de. Bra, Danne. Där är de. Hoppa fram. Soffer, hoppa fram. Ta av säkerhetsbältet och hoppa fram. Ja, okej, chilla lite, jag ska. Okej, ja. Så.
Vi har en bil bakom oss. Oh, fuck. Daniel, det här känns inte bra alltså. Han fortsätter framåt. Okej. Okay. Jäklar. Där är de, Daniel. Daniel, ta och kör lugnt. Bromsa. Stanna lite. Bra ljuset. Stanna. Ja, så ja. Chilla. Vi behöver inte alls köra snabbt. Åka och se om någon sköt mot någon särskild person. Va? Ja, men om det var någon som dog där. Ja, det var en som dog. Såg du det? Alltså, jag vet inte om han är död, men alltså, de sköt han rakt i bröstet alltså. Han var tjock och hade ingen mask på sig. Det var inte Lasse. Nej, men nej, för helvete. Det var en utländsk person, tror jag. Okej. Ska vi ta en titt på honom? Alltså, Danne, vill vi verkligen göra det? Ja, det är upp till dig. Jag vet inte, Danne. Jag känner mig så jävla... Vi får ringa polisen sen också. Alltså, jag är inte inblandad i någon jävla polis nu, Danne. Klart du är. Du kan inte lämna mig själv i det här. Nej, jag vet. Jag gör det för din skull. Jo, jag vet, men och för att rädda samhället. Jag vill lämna polisen. Jag vill inte ha någonting med att göra. Jag vill starta en nytt liv. Och så hände allt det här. Vem är det här? Skit i handen. Kanske någon jävla medhjälpare eller någonting. Inte